Lite om mig. Erika Hedamar heter jag. Utredare på Riksantikvarieämbetet. Jag har jobbat tidigare, jag tänkte jag ska ta flytta bild. Så, här i mitt yrkesliv kan man säga. Jag har jobbat tidigare som textilkonservator, suttit och sytt en hel del i gamla, även kyrkliga textilier. Och sen ett par år tillbaka så jobbar jag som utredare och då med frågor kring risker egentligen. Jag vet inte om jag får kalla mig för riskantikvarie, jag vet inte vad Lars säger om det där borta, om det kan blandas ihop med riksantikvarie. I vilket fall som helst så har jag ett otroligt roligt jobb och det som jag kanske brinner och tycker mest om det är att få till samarbeten. Och då framförallt samarbeten med människor som jobbar med brand eller översvämning eller stöld på något sätt. Och när de kan börja samarbeta med kulturmiljövården så att det händer saker och så att vi har en bättre beredskap för de här frågorna. Och därför tänkte jag i det här sammanhanget få låta er ta del av lite av det arbetet och lite av de personerna som jag träffar i mitt arbete. Och jag hoppas att ni ska ha möjlighet att ta del av de kontakterna men också kunna använda de kontakterna i ert arbete så att vi tillsammans har en bättre beredskap kan man väl säga. Och då tänkte jag gå över till det här. Och det här är väl det som jag kanske är mest bekymrad över. Dels tät trähusbebyggelse. Ordningarna för att ha ett brandskydd som fanns på den tiden när de husen byggdes, de gäller liksom fortfarande. Och det betyder att det är väldigt tätt och det är väldigt lätt att en brand sprider sig. Och man har ofta ganska svårt att kunna släcka en sån här brand så att den inte sprider sig ännu mer. Och det är ofta då sådana områden som vi dessutom tycker väldigt mycket om att spara och ta hand om för att de är gamla och de är fina och så vidare. En annan fråga som har blivit mer och mer aktuell, skogsbrand. Och det har ju blivit ännu mer aktuellt med hur klimatet ser ut idag. Har vi en beredskap för det? Och det funderar jag ganska ofta över, och särskilt på sommaren av någon anledning, därför att det är då det har varit skogsbrand. Och hur kan vi samarbeta? Jag är inte helt säker på att vi har hittat det optimala sättet, men jag tror att tillsammans så borde vi kunna bygga upp det här. Här då, det här var början av september. Det brann ordentligt i Nationalmuseet i Rio de Janeiro. Här blev människor väldigt arga för att man inte hade haft en bra ekonomi att ta hand om museet. Och man var också arga för att räddningstjänsten sen inte hade haft möjlighet att släcka det här på ett bra sätt. Så att ni ser, det här väcker ju jättemycket känslor. Och dessutom brann då, så att stora delar av de här samlingarna brann upp. Det var dessutom så att museet har lånat in saker från olika delar av världen. Så en del av sakerna som var inlånade brann ju också upp då. Men sen blev det en del saker kvar. Och det är ju det vi liksom ska ha en beredskap också för att kunna ta hand om. Det här hittade jag en gammal tidning från Räddningsverket. Kommer det se ut så här? Det är Nordiska museet som de har gjort någon slags, innan Photoshop tror jag, brinner upp. Kommer vi kunna se det? Ja, jag hoppas ju verkligen inte det. Och jag tänker också att det sker jävligt mycket saker för att jobba och förebygga det här. Men jag tror att vi kan bli ännu mycket bättre och jag tror att vi behöver jobba på det. Och lite kring det tänkte jag prata vidare om. Det här är en annan sak som också har blivit mer och mer aktuellt. Vatten. Det är nästan vanligare när det gäller kulturarv att vi har problem med vatten. Det blir översvämningar, det läcker ledningar och så vidare. Och den här första bilden den är från Florens 1966 där man hade en väldigt stor, det hade kommit väldigt mycket vatten, eller regn, och floden Arno dränkte då väldigt stora delar av staden. Och därmed bland annat museerna, deras nationalbibliotek tror jag hade 400 000 medeltida volymer som låg och flöt i gyttja. Och det väckte väldigt mycket uppmärksamhet i hela världen. De som jobbade med och hade någon slags kunskap om det här kom till Florens för att ta hand om och hjälpa till. Och det lärde man sig väldigt mycket på också då, att hur tar man hand om så här mycket saker på en gång som behöver hjälp att ta som hand. I Sverige, det här är från Falun, där har man, jag vet inte om man ser det på den här, men det är olika små markeringar här lite för att komma ihåg det här med minnet då. Att här var 1985, då var det så här högt vatten. Det här var 1916, så det här är ju någonting som sker hela tiden. Och jag tänker också då att i vissa ställen vet man att det blir översvämning då och då, men ändå bygger man där och ändå så kanske man till och med placerar ett föremålsarkiv eller ett museimagasin i ett sånt område.
det kanske vi ska börja tänka omkring. Och särskilt när vi vet att det kommer bli värre. Det här har vi sett de senaste dagarna. Venedig haft problem. Och där har man ju vetat om det väldigt länge och försöker jobba på någon slags plan kring det. En av planerna är ju att man lägger ut såna här spänger i Venedig för turisterna så att de ska kunna gå över Markusplatsen även om det är blött. Det finns mer planer för det. Det här tänker jag i en förändlig tid. Ja, vi vet ju faktiskt som sagt att det kommer bli mer extrema väder. Till exempel torka som vi såg i somras. Då blir ju risken för skogsbrand större. Vi kommer också få mer extremt väder och då till exempel då kraftiga skyfall eller att vattnet stiger på olika sätt. En annan sak som jag har funderat väldigt mycket över, det är det här med underhåll. Hur ser det ut om vi drar ner på vaktmästare, drar ner på städpersonal, ändrar om i de liksom ansvarsfördelningarna att vi inte har någon som blir väldigt bra på att ta hand om dem och som verkligen också tycker om att ta hand om det här på ett bra sätt? Vem är det som då ser till att det rensas i stuprännor vid den tiden som det verkligen behövs, när så att säga löven kommer och så vidare? Och vem är det som tar bort mal eller det som malen kanske kan leva på i den tid när malen kommer in? Då får vi problem, tror jag, att när vi inte har kvar den kunskapen i organisationen och inte heller kanske prioriterar den. Så jag tänker att alla de här yrkena som man har haft tidigare som så här vaktmästare, städpersonal och så vidare, de är ju superviktiga tycker jag för att bevara kulturarvet. Och dessutom så ser ju de saker väldigt tidigt. I och med att man går och rör sig i de här miljöerna så upptäcker de, det kan handla om skadedjur, det kan handla om mögel och kanske till och med en påbörjad brand. Och kommer inte de upptäcka det tidigt, då kommer vi få mycket, mycket mer större kostnader för att ta hand om de här sakerna. Så att ta hand om dem och vara rädda om de här som är i miljöerna hela tiden och som gör de här sakerna som betyder väldigt mycket. Jag brukar dela in risker och hot för kulturarv på det här sättet. Och det är en lärare som jag haft på ICROM som heter Gael Dikisha. Och han tänker sig då dels att det är väldigt snabba processer som sker, som krig, brand, översvämning och så vidare. Sen finns det de här som vi kanske inte tänker på just nu idag då, men skadedjur, mögel, ljus som tar mycket, mycket längre tid och som är liksom kumulativa, det händer lite i taget. Vissa av de här sakerna sker helt på naturlig inverkan och vissa av sakerna är människan som påverkar mycket. Och det kan ju till exempel handla om att vi faktiskt inte har kunskap att ta hand om sakerna. Vi bryr oss inte om dem eller sådana saker. Och hela det här är ju liksom hänger ihop väldigt mycket. Och det är liksom inte svart eller vitt utan det går mellan olika. Det är därför jag försökte göra det lite olika färger. Och dessutom är det ju så att till exempel en brand då, som jag kommer prata mest om idag. Den har ju följdverkningar. Man släcker med vatten. Man får vattenskador och vattenskadorna kanske leder till mögel. Så att det här går ju ihop mycket. Sen tänker jag på det här lite också. Och det tycker jag också ibland blir mer och mer uppenbart. Vi har en organisation i samhället för att ta hand om kriser och katastrofer. Det är ofta liksom räddningstjänst eller olika polis och så vidare som tar hand om saker. Man börjar inom krisberedskap prata mer och mer om klimatförändringar och ta höjd för det därför att man vet att det påverkar. Sen har vi kulturarv och vi kan ju inte ha vår egen lilla skutt här för att ha vår egen lilla plan för hur vi tar hand om det här. Ja, det kanske inom ett litet museum kan man det eller inom en kyrka. Men vi kommer nästan alltid att behöva samarbeta med de som jobbar med att ta hand om det här till vardags. Och jag tänker samma sak. Omvända. De behöver lära sig lite grann om kulturer för att kunna ta hand om det på ett bra sätt, om det händer någonting. Och det är ju det som jag tänker att jag vill hjälpa till med den länken mellan. Vad kan vi göra då? Ja, jag har kanske nämnt det då ett par gånger, samverkan. Jag tror att det är jätteviktigt att vi lär oss om varandra och så vidare. Sen handlar det jättemycket om att börja identifiera risker. Vad är det för risker som finns och vad är det som skulle kunna hända? Och det gör man ju ofta då i en riskanalys. Den riskanalysen kan också ge oss bättre underlag för att börja prioritera vad det är vi kan börja förebygga så att det inte händer. Vad är det vi kan börja ha en plan för om det händer?
vad är det vi ska göra då för att skadan ska bli så liten som möjligt? Och nu ska vi se, vad var det mer? Jo, det jag tänker på också, det är att börja ha en, när man har den här planen, att fundera över, kan vi öva den? Ni vet, allt det här man övar, det har man mycket, mycket lättare att göra rätt om man har fått testa det en gång tidigare. Jag ska visa lite mer om det sen. Jag tänkte med det här med samverkan. Ett hus, en kyrka eller ett museum. Vem är det som kanske är först på plats när det händer någonting som en brand? Om inte ägaren eller verksamheten är där, då är det räddningstjänsten. Det är därför de blir så himla viktiga det här att samarbeta med. Har vi tur så kan det komma någonting som heter en restvärdeledare. Jag kommer berätta mer om det, men det är egentligen en länk mellan liksom, när branden är släckt och när man ska börja ta hand om efterverkningarna av det. Då finns det något som heter restvärdeledare som kan finnas på plats och påbörja det här första viktiga arbetet så att inte skadan blir ännu värre. Så småningom så lämnar man över till försäkringsbolag och de som lever eller verkar i byggnaden eller miljön. Men hur kommer vi in då? Hur kommer expertis för kulturarv in? Ska vi komma in inte förrän vi tänker på att vi ska börja bygga upp alltihopa igen, eller har vi en tidig roll? Jag tror att vi har en väldigt tidig roll i det här för att det ska kunna bli på ett bra sätt. Här, vet ni vad det är? Västmanland. Hur ska jag säga? Engelsbergs bruk, världsarvet där. Här ser man, det står en liten brandbil där. Och det här är ju när man håller på att spana ner på branden, hur den tar sig. I samband med branden där så läste jag den här rubriken som jag tycker, jag blir väldigt glad av att läsa det. Det är någon från Örebro, då, en styrka, som har fått i uppgift att hjälpa till med branden här. Och de ser då, de har kommit närmast världsarvet och de ser då att det får absolut inte börja brinna i världsarvet. Jag blir jätteglad när jag läser en sån där rubrik. Så jag var ju tvungen att ta reda på den här Thomas Lindström som har skrivit det då, eller som har uttryckt sig så här. Vad hade han för information och vad visste han om det? Ni kanske vet mer från Västmanland. Men han sa ju det, nej men det var ju klart liksom. Ja men hur fick du reda på att det var ett världsarv då? Nej men det står staben. Bra. Jättebra att staben visste det. Hur visste staben det? Hade ni från länsstyrelsen pratat med staben eller hur såg det ut? Ja, det hade ni. Vad kul. Och det är inte självklart, tänker jag. Och det är inte heller självklart att de ser att prioritera det. De har egentligen tre mål för det mesta. Det ena handlar om att rädda liv. Och det är absolut, känner jag, jätteviktigast. Men sen är det också egendom och miljö. Och där har ju vi liksom en del av det. Men det betyder ju också att vi måste hjälpa de här med vad är det kulturarv för oss och vad är det vi tycker är viktigt att ta hand om och rädda eller skydda på ett bra sätt. De vill ofta göra jätterätt, men de måste få förutsättningar att göra det på ett bra sätt. Det här då, jag pratade om restvärdeledare. Restvärdeledare är en person som företräder i princip alla försäkringsbolag. Finns det någon som helst tanke om att det finns en försäkring på någonting, då kan man kalla ut dem. Och det är deras ansvar, det är att liksom se till att börja ta hand om det som egendom som finns kvar. Och det kan handla om att kanske börja fukta av, pumpa bort vatten, börja vädra ut sot. Eller kanske till och med också spärra av området så att det inte kommer in allmänhet som kanske vill ha saker därifrån eller kunna ta saker. Och de finns, jag tror att det är ungefär 70 stycken i hela landet. Och det här är Tony som jag jobbar ganska mycket med. Han är ansvarig för Stockholm och Gotland. Som här är ett uttryck då från honom att överraskningar, det kan man tänka sig på födelsedagen. Men inte i samband med att de har ett larm eller ett uppdrag. Och då måste vi ju hjälpa dem så att de inte får överraskningar. Och det gör vi på bästa sätt egentligen att ha kontakt med dem innan det händer någonting. Så att de kan ha en plan och veta vad det här handlar om. Vi har ganska mycket utbildning för dem just nu. Så att de är mycket börjar liksom lära sig och veta lite grann vad kulturarv är och vad vi anser att de ska vara rädda om. Det har också gjort att de har kallat ut restvärdesledare i samband med att det har brunnit i vissa museer. På ambassader och så vidare där det har funnits konst eller sånt som man behövt ta hand om tidigt. Och då behöver ju de också ha kontakter med personer som kan saker inom det här. Till exempel konservatorer eller andra
människor som vet vad som vi tycker är viktigt att ta hand om, men också på ett bra sätt så att inte skadan blir värre. Så att det är en uppmaning, ta jättegärna kontakt med restvärdeledare. En sak till som jag har funderat väldigt mycket i det här arbetet om, det är samverkan. Och hur gör vi då egentligen så att vi inte, det får liksom inte bli grekiska. Vi har väldigt mycket uttryck. Och förstår vi varandra egentligen? Vi pratar om liksom vårdplaner och SBM och Q och Q och blå. De fattar liksom ingenting alltid. Och de pratar om andra saker då, LSO och SBA och objekt och så här. Här blir det ju, tycker jag, jätteviktigt att vi förklarar för varandra och att vi inte kanske förklarar de här uttrycken så att man förstår dem. Till exempel så gör ju de tillsyn. Och det gör man ju av byggnadsminnen också. De gör tillsyn enligt LSO. Vad är LSO? Ja, lagen om skydd mot olyckor. Och då kanske vi också måste förklara vad KML är. Det är kulturmiljölagen då. Och jag tror att ju mer man börjar förstå varandra och lära sig om varandras verksamhet, desto mer eller chansen att man också hittar ett bra samarbete. Jag ska nog inte gå igenom de här lagarna lite helt och hållet, men lagen om skydd mot olyckor, den är ganska mycket inriktad på personskydd, men det finns också egendom och miljö. Och våran då, kulturmiljölagen, den är ju inriktad på att liksom bevara kulturmiljön och kanske egendomen och kulturhistoriska värden. Det finns ju en skrivning då i portalparagrafen att man ska, även myndigheter och andra organisationer ska ta hänsyn till det här. Så det hoppas jag ju verkligen att räddningstjänsten kan göra. Ibland är det inte alltid så att man är medveten om vad det innebär och så vidare. Jag tänkte också en sak lite kort, att deras, eller liksom LSO, då, lagen om skydd mot olyckor, där vilar ansvaret väldigt, väldigt tungt på den som är ägare eller håller verksamhet i en byggnad. Och de ska då jobba med förebyggande arbete, men de ska också ha möjlighet att ha utrustning för att kunna släcka en brand eller förhindra en olycka. Och det är ansvaret ligger på dem. Det är inte så att räddningstjänsten kommer ut och säger så här, och här ska ni göra, eller att de kommer när det börjar brinna, utan det här ska man egentligen ha löst innan. Jag tror inte att jag går in mer på det. För att kunna samverka så jobbar vi med, som vi har börjat kalla för, nationella samverkansgrupper. Vi har bland annat 3 stycken. Den ena handlar om brandskydd, restvärderäddning och kulturarv. Det är den jag kommer berätta mest om idag. Men vi har också 2 stycken andra grupper. Den ena jobbar med stöld och kulturarv. Och den tredje jobbar med skadedjur. Och alla de här grupperna är ju där vi märker att det finns en poäng med att man samverkar mellan olika sektorer och olika professioner. Och tanken är ju att både utbyta erfarenheter, men också att lära sig av varandra, att börja förstå varandra, och att det finns en kontinuitet i det så att man har hjälp när det händer någonting på ett bra sätt. Vi ses ett par gånger om året, och tanken är att vi ska också lära oss om varandras erfarenheter. Vi brukar plocka upp olika saker som har hänt, till exempel när det brann på Skeppsholmen i Konsthögskolan eller på Etnografiska museet. Vad var det som hände egentligen? Vi har bjudit in typ räddningstjänsten och de som har varit på plats eller de som har gjort någonting i samband med det här för att veta vad var det som gick bra egentligen? Vad hade kunnat gå bättre? Vad hade ni haft behov av att veta egentligen? På Skeppsholmen hade man behövt mycket, mycket mer information om ritningar av byggnaden för att kunna jobba på ett säkert och bra sätt. Så det är ju någonting vi tar med oss. Och hur kan man då se till att de får det när de behöver det? Och det här är då de organisationer som ingår i det brandnätverket som jag brukar kalla. Jag tänkte lite grann om att förebygga. Det kan ju vara lite knepigt ibland. Och det här är från Eksjö där det brann för ett par år sedan. 2016. Och tyvärr så är det väl så att det inte alltid är väldigt lätt med den liksom lagstiftning och så som finns att ställa högre krav på ett brandskydd i en kulturhistoriskt värdefull byggnad. I det här fallet ett byggnadsminne. Räddningstjänsten där har försökt att ställa högre krav, men har faktiskt inte lyckats med det, därför att man brukar kalla om någonting som heter skäligt brandskydd. Vad är skäligt att ha i en sån här byggnad? Och vad jag förstår så finns det inte så där väldigt mycket incitament för att det ska vara högre bara för att det är
en kulturhistoriskt värdefull byggnad när det gäller lagen om skydd mot olyckor. Utan det här bygger ju väldigt mycket på rekommendationer och att man vill ta hand om det och man vill vara rädd om det. Och det tycker jag man ska komma ihåg så att man inte bara går på minsta möjliga ansträngning så att säga. Och då tror man att man har ett bra brandskydd. Då har man säkert kanske ett brandskydd som gör att det inte kommer vara någon som förolyckas eller så. I den här branden dog dessutom en person. Men så att man vet det att ett brandskydd för att skydda själva byggnaden och det som finns i byggnaden inte alltid säkert bara för att man har uppfyllt alla krav att man har färdigt. Men vad kan vi göra då? Jag brukar ägna mig åt att fotografera lite. Jag vet inte om man ser bakom bordet här, men det här är från en byggnad någonstans. Där man har staplat en massa stolar framför det här som är en sån här skylt som sitter någonstans här också i utrymningsväg. Det där är ju sånt som vi kan bli mycket bättre på. I våra miljöer så är det ju jätteviktigt att vi inte barrikaderar nödutgångar, både för personers skull men också för att det ska gå att komma fram och så vidare. Och även, tänker jag, trovärdigheten hos räddningstjänsten. Det sker en massa såna här saker, man installerar olika saker och då blir det ju lite mer problematiskt, för då kan det ju komma i liksom clinch med att man tar, kanske förstör kulturhistoriska värden. I det här fallet har man rör här som man ska kunna koppla på vatten om det börjar brinna och använda vid släckning. Men jag tänker att det där är ju, kan ju vara en liten komplicerad åtgärd och kan ju också vara kostsamt. Och så går man runt hörnet och det ser ut så här. Skräp. Det drar ju till sig både, tänker jag, pyromaner, men det kan ju även dra till sig skadedjur. Och att hålla efter med skräp och liksom sånt där saker, det gynnar ju liksom både de kulturhistoriska värden och brandskyddet. Så där kan vi, tänker jag, tillsammans vara mycket mer uppmärksamma och vara duktiga på att hålla undan. För att det här är tyvärr det som händer på många ställen. Man sätter eld på det hela och då riskerar det också att byggnaden blir antänd. Lite grann om att ha en plan. Jag tänker att man bör ha en katastrofplan och den bör innehålla då dels kontaktuppgifter. Vem kontaktar man om det händer någonting i den här byggnaden? Är det ett byggnadsminne? Är det så att man kanske ska kontakta länsstyrelsen direkt? Är det museet? Vem är det som kommer dit mitt i natten? Vem vet var man har olika saker som är viktiga och så vidare? Men också en organisation på hur man kan jobba tillsammans. Jag kommer mer in på det sen. Och sen dessutom då det här som är ganska svårt ibland. Vad är det som ska skyddas och hur? Och sen som jag nämnde tidigare, det här med dokumentation blir ju jätteviktigt många gånger för räddningstjänsten. Var finns den? Finns den på ett kontor som är stängt klockan 3 på eftermiddagen och sen inte öppnar igen förrän 8 morgonen efter? Då kanske det är för sent. Lite om prioriteringar. Vi får ganska mycket frågor ibland från räddningstjänsten. Vad är det ni vill skydda? Vad är viktigt? Och här är en del av Gamla stan som vi har jobbat med en del. Som visar då vilka som är byggnadsminnen där. Men de ville veta, vad är det, om vi skulle få en stadsbrand i Gamla stan, vad är det ni vill prioritera då? Jag vet inte. Det måste det för länsstyrelsen eller länsstadsmuseet bestämma, tänker jag. Men det finns också då en plan här för hur man kan jobba och ta hand om olika. Det här är från Historic England, tror jag. Där de har en liten pocketversion av, som man kan ha i handväskan eller fickan, hur man kan ta hand om olika saker så att de inte skadas mer. Och vad ska man tänka på? Räddningstjänsten har en rad olika dokument. Och för det första så har de dokument för att kunna komma fram till byggnaden. Det kallar man för framkörningskort. Och särskilt då om det finns ett automatlarm. Är det så att man kan parkera precis utanför kyrkan eller förstör man gravar under då om brandbilen står där? Det kan vara bra för dem att veta innan de kommer till kyrkan. Insatsplaner har man sen och det är för att kunna veta hur man ska orientera sig in i byggnaden. Och sen så vidare. Sen behöver vi ta fram katastrofplanerna. Jag tror nu att jag har en katastrofplan för att hinna med lite mer vidare. Jag tänker så här. I de här sakerna, är allting lika viktigt? Och vad är det vi ska prioritera?
det är ju så här att det finns ju, vi har ju ganska mycket saker på olika ställen som inte är så lätt för dem att veta. Det kan ju vara så att man har en väldigt massa saker från museishoppen eller man har olika saker. Så att vi måste lära oss att vi måste börja fundera över vad det är som är viktigast så att de kan ta hand om det. Jag tror att jag går vidare så här och så. Det här var ett uttryck jag fick höra någonstans där de bara hade sagt, ta något som ser gammalt ut. Och det tänker jag att det är inte de som ska avgöra det, utan det är vi som ska ha gjort det innan. Och vi vill inte få den frågan mitt i natten eller på julafton. Så här har man jobbat på Gotland. Det har man gjort tillsammans med räddningstjänsten. Och då har man då små kartor och det finns små bilder så att det ska vara superenkelt för dem att veta. De kan inte veta om vi använder ett fackuttryck med en liksom hautbyrå eller så, utan det ska finnas en bild som är. Och det är också en tydlig och klar bild för att se hur det ser ut. Här är ett annat exempel från England där man också har den här lilla tavlan som var viktigast att rädda. Men också den här organisationen där här har man använt västar för att visa vem som gör vad när det händer någonting. Och då tror jag går vidare redan så. Vi tog fram en utbildning tillsammans med Brandskyddsföreningen som vi körde första gången i våras. Där hade deltagarna möjlighet att pröva på att rökdyka. Vad händer om man kommer in i ett helt sotigt hus där det brinner eller så? Vad är det man kan göra då? Jag fick pröva. Det var jättesvårt att se någonting och jag förstår inte att de överhuvudtaget kan ta sig fram till någonting. Och det är ju jätteviktigt att veta då så att inte man tror har för stora förhoppningar på dem. Där fick deltagarna också, utöver den teori de fick då, öva att ta hand om en vattenläcka. Hur leder man bort vatten på ett bra sätt så att vattnet hamnar där vi vill ha det och inte där vattnet letar sig iväg själva. Och man fick också öva ett litet scenario med en så kallad brand i ett litet museum som vi hade byggt upp. Och då fick man också samverka med räddningstjänsten. Och jag tänker att har man testat det här så är det mycket, mycket lättare att det blir rätt sen. Nu kan ju inte alla övningar kanske vara så avancerade, eller det här blir ju lite kostsamt och tar ju lite tid. I Härnösand har man jobbat så här. Det här är Sven-Erik Blom från Riksarkivet där. Här berättar han för det första om deras katastrofvagn med utrustning för att ta hand om olika skador. Men här har de övat då en vattenskada i arkivet och hur man tar hand om det. Jag tycker det var en ganska fin och enkel liksom, möjlighet att öva utan att skada allting. De hade så småningom fick in väldigt mycket vattenskadade föremål och då gick det ju jättebra för dem att ta hand om det och de vann ju tid och allt möjligt på det. Emil, två sista bilderna här. När man så småningom då har man en bra plan så är det mycket, mycket bättre att kunna återuppbygga så småningom. Och när det gäller Eksjö så tog man ju det ganska lugnt efter det. Man rev inte allting med en gång och det gjorde då att man kunde ta reda på väldigt mycket om byggnaden och få mer information genom att man undersökte den. Så att ha sin tid. Och då går jag över till sista bilden och då tänker jag så här att vad vill vi egentligen? Vill vi ta liksom dimmiga beslut när vi sitter där eller vill vi ha en användbar plan? Jag skulle ju vilja att det fanns planer. Lite hjälp på traven finns där, men jag hoppas också på önskemål för hur vi kan hjälpa till så att det görs mer planer i Sverige för de här frågorna. Tack! Tusen tack, Erika, för en en tydlig och väldigt informativ dragning, måste jag säga. Tack. Jag skulle vilja lämna över ordet till någon hugad person i publiken, om det är någon som undrar någonting. Jesper står redo med micken. Jag ställer en fråga så länge, så lämnar vi öppet för det. Du har ju jobbat med de här frågorna under ändå ett antal år. Mm. Hur tycker du den här samverkan och att tänka i tid? Hur har det utvecklats över det senaste decenniet i samarbetet mellan kulturarvsinstitutioner och räddningsinstitutioner? Jag hoppas ju, eller min bild av det kanske är färgad, är att det har blivit bättre. Jag blev jätteglad att höra att
Västerås eller Västmanlands länsstyrelse hade nu kontakt med räddningstjänsten om restvärderäddning till exempel. Och jag hör på flera olika ställen att det sker saker. Det är sånt som gör mig jätteglad. Jag blir också glad när det kommer räddningstjänster som hör av sig till mig och undrar hur ska vi göra nu, hur ska vi göra nu. Ofta hänvisar jag dem till någon av er och jag hoppas att ni får kontakt. Jag tycker att, sen vet inte jag om det beror på att man vet om problemet eller om det är för att det har hänt saker. Jag vet faktiskt inte. Men jag ser i alla fall fler kopplingar och jag blir jätteglad när jag får höra såna här exempel. För det gör ju också att vi kan tipsa andra om, här har man gjort något bra. Okej, lyssna med dem. Och vi som har varit här och lyssnat har ju uppenbarligen lärt oss lite mer. Jag har gjort jag hoppas det. En applåd till tycker jag för Erika.